Kan du sammanfatta det första kvartalet? Absolut. Första kvartalet var ett bra kvartal både för vårt bolag och marknaden. Ryska ekonomin fortsatte att återhämta sig, men ändå i måttlig takt. Inflationen var fortfarande låg, räntan kom ner och oljepriset ökade. Marknaden för våra produkter mätt i enheter var också väldigt stark och växte med över 50 procent. När det gäller vår egen omsättning så såg vi en bra tillväxt och det är viktigt att man, man tänker på tillväxten under första kvartalet att man jämför med ett mycket starkt kvartal i 2017 som var dittills vårt klart starkaste det första kvartal. Vår omsättning växte med 11 till 614 miljoner, rörelseresultatet ökade med 10 till 41 miljoner. Så ett starkt kvartal. Vi började också fokusera på att sälja större maskiner. Och De här större maskinerna, snittpriset var upp 14 procent, de här större maskinerna har också en väldigt stark eftermarknadspotential. Och det här är viktigt för oss framgent. Ni skriver i rapporten att ni förlorar marknadsandelar. Kan du utveckla detta? Absolut, det vi skriver är att vi förlorar marknadsandelar på mindre grävmaskiner. Det är dock värt att poängtera att vi har inte mars marsstatistiken. Mars, vi har bara statistik för januari, februari för marknaden. Men vår bedömning är att vi förlorar marknadsandelar på dem. Och Det gör vi för att vi inte haft tillräckligt mycket maskiner primärt på lager att sälja. Och de här mindre grävmaskinerna är retailprodukter som behöver sitta ute i hela landet och som vi måste beställa i god tid förväg. Och Vi hade inte förväntat oss den marknadstillväxt som vi såg under Q1 när dessa maskiner beställdes. USA införde sanktioner mot Ryssland i början av april. Hur har detta påverkat den underliggande marknaden? Det är viktigt att poängtera att det här är amerikanska sanktioner och om man tittar på vårt bolag, vi är inte ett amerikanskt bolag, så vi har ingen direkt påverkan. Givetvis så kan ju sanktionerna ha, eller har sanktionerna, en negativ inverkan på det generella politiska klimatet och relationen mellan USA och Ryssland. Men att det ska ha en direkt inverkan på vårt bolag, det har vi svårt att se. Det är dock viktigt att poängtera att dessa sanktioner kom till för tre veckor sedan. Och givetvis kan man inte dra några exakta slutsatser redan nu. Ni har en mycket stark kassa. Vad ska ni göra med den framgent? Ja, idag har ju stämman samt styrelsen därefter beslutat om att betala utdelning på preferensaktier, stamaktier samt inlösa preferensaktier. Och det innebär ungefär 110 miljoner utlägg. Därutöver tittar vi kontinuerligt, vilket vi har sagt från början, vilket är våra strategiska mål, att expandera geografiskt men även in till nya produkter. Och beroende på hur en sån expansion ser ut så kommer det att krävas kapital.